Bra samarbete där mellan Olsson och Nordström. Kharaishvili får straff. Och Göteborg får ett gyllene möjlighet att ta ledningen här i matchupptakten efter lite mer än 11 minuter spelade. När Alakim pekar på straffpunkten. Nordström som sätter in en till Olsson och så kommer Kharaishvili. Alakim var ju nära händelsen. Och gjorde den bedömningen att det är straff för Göteborg. Emil Salomonsson med möjlighet då att ge gästerna ledningen. Säkert 1-0 för Göteborg. Och Salomonsson gör sitt första mål den här säsongen. Och Salomonsson springer direkt ut till bänken. Vill visa att alla är delaktiga. Distinkt utav Salomonsson. Och Göteborg gör matchens första mål. Hussein följer med, även Erling Mark. Kharaishvili gör 2-0 för Göteborg! På egen hand för han upp bollen. Och med ett precist avslut ökar han på ledningen för gästerna. Och är svårstoppad i de där lägena. Avslutet med akkuratess. Och Giorgi Kharaishvili också målskytt i den här matchen som han var senast.